Kan du fläkta lite saktare, tack? Ja, naturligtvis. Du, Ramses. Mm. Vi har ju känt varann ganska länge nu. Har vi? Jag tänkte, jag vet inte hur snälla, du känner. Snälla, fläkta lite saktare, tack. Ja. Nu kan inte jag hålla mig. Nu säger jag det bara. Nu säger jag det rakt ut till vad dig. Vad tycker du? Kan man se ut så här när man ska gifta sig? Ja, jo, du är jättefin. Du är jättefin. Jag vet. Då så. Dags för det 8:e bröllopet. Det där är Ramses. Och han är den vackraste mannen i hela världen. Och han är farao av Egypten. Och av mitt hjärta. Hallå, kommer du eller? Ja, jag kommer.